Alltså vi lättar pinsat att jag är där. Varför? Jag vet inte. Nej, jag har aldrig gjort något sånt här innan. Du är fan. Jag räknar tre sen så är det tjena! Tjena! Okej. Vart lite till så. 1, 2, 3. Tjena! Tyckte jag tjena läget. Hej och välkomna till vår Youtube-kanal. Det är jag som är Emil, även känd som Kebab. Streamar på Twitch, har en gaming-kanal och även en egen kanal som är mycket gaming. Och det här är min flickvän Isabelle. Hej, hej! Jag är inte känd för något. Va? Emil, det var jättekonstigt. Nej, men du kan inte säga att jag är känd för något. Jag har liksom en Twitch och en annan Youtube. Okay. Jag är inte känd någonstans. Ja. Ja, men jag är då Isabelle, 24 år gammal, pluggar i Borås just nu. Du! Ja, och det är jag som är Emil som sagt, och jag är 25 år gammal, alltså född 1993, så jag börjar bli jävligt gammal och känner att jag behöver ta tag i mitt liv, så därför gör jag en Youtube-kanal. Ja! Jag är precis nyexaminerad som systemutvecklare och nu under sommaren så kommer jag satsa på Youtube. Både på min egna kanal och Twitch och även på denna kanalen. Jag studerar andra året på Textilhögskolan och kommer vara här under sommaren med Emil. Det är det som är tanken. Vi kommer ha jättekul. Vi är då ett par. Ja. Vi är ett par. Nej, Emil. Okej. Ja. Ja. Vi bor i Skåne. Ja. Eller ja, Emil bor i Skåne. Men nu bor jag här med han i Skåne. Ja, vi bor. Till 100%. Ja, Malmö stad. Ja, okej. Okay. Och då ska vi svara på frågan här. Vad ska vi göra? Vad kan ni förvänta er på den här kanalen? Och det ni kan förvänta er är... Och ni kommer att få se bland annat lite gymvideos. Eller hur? Ja. Ni får följa med oss till gymmet. Ni kommer att få följa med oss när vi går och handlar mat, lagar mat. Mm, det är ju så att jag äter inte så väldigt varierat. Jag äter kyckling och pasta. Mm, men... Så att min mat kommer ni nog inte få se lagas. Men, ja. Din mat kan. Men ni kommer att få se, kanske några challenges. Ja, pranks. Kanske. Nej, vi kommer börja bråka om vi kör pranks på varandra. Oh. Eller du brukar ju skoja med mig väldigt mycket. Mm. Street pranks, så länge streaker vi där. Vi kommer rikta in oss på, liksom IRL-grejer. Vi är ju gamers båda två, och streamers. Mm. Men jag antar det bara kommer bli IRL-grejer. Oh. Kanske någon game-grej. Nej då, det kommer väl komma på din kanal. Okej. Okay. Mm. Har ni några idéer på vad ni vill se på kanalen? Kan ni gärna lämna en kommentar? Jag kommer även länka med min andra kanal om för er som är intresserade av gaming. Jag antar att många av er som ser denna kommer redan komma från min kanal. Men jag hoppas att några nya ansikten dyker upp. Och skriver något fint eller vad som helst. Ja. Ska vi säga hej då? Vi ses hela sommaren. Ja. Ha det så bra. Hej då. Ha det bäst.